Välkommen till Digital Home-mässan 2007. Här på mässgolvet kan du bland annat prova på nya tekniker, nya tv-apparater och prova på nya tv-spel. Här visas det senaste av det senaste. Och vi är här. Häng med! Vad tycker ni har varit bäst på mässan hittills? PlayStation 3, såklart. Samma. Vad är det som gör PlayStation 3 så bra? Grafiken, känslan. Det är bra konsol. Vad skulle du vilja se mer av på just själva hela den här mässan just nu? Jag tycker den är ganska bra. Jag upplever att de var större förra året, så att, men att det är ganska bra övergripande. Det finns mycket grejer att titta på.